Och så, då var du på väg på hemmaturen. Hemifrån. Sugdön. Och sen mot Storlien. Sen fick jag ta tåget hem där. Ja. Det är 4 dagar ungefär. Fyget. Då är det dag 2. Det är ungefär 10 grader kallt. Jag åker med Bamse idag. Traktor som vi kallar honom, så det går fort. Här har vi honom. Då var det dag 3 då. Klockan är 4. Jag äter KitKat. Precis grävt fram tältet. Och ja, min kropp funkar först om 8 timmar vanligtvis. Så att, varför är vi uppe så här tidigt då? Det ska komma in i blåsväder här snart. Vi ska över Karlfjället och det ska vid 4 ska det blåsa upp mot 20 sekundmeter. Så vi vill gärna liksom komma iväg. Och komma ner på andra sidan till Storlien idag. Så att då får man stå till kast. Ja. Hundarna ligger inne i tältet och sover fortfarande. De har fått mat.
Sök Matte. Vet nu. Hertzmans svit. Stol igen. Ja, vad för riktig säng. Fan, vad fett. Oj, oj, oj. Ja, tack. Det är så, nu börjar turen att lida mot sitt slut. Ja, det här var marken nu. Inga hemma spåret. Jag har kanske en kilometer kvar hemma. Har vi gjort hela rundslingen från hemma via myrarna norr om Gevsjön över till Storlien. Nattat i Storlien, tagit tåget tillbaka till Onn och sen skidat sista biten till Tångböle från Onn. Så 4 dagar. Lugnt och fint. Bra tur. Emma! Pappa! Ja, varsågod. Bamse.